Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Bilenfältet. Det är nummer 3 Yr som jagar ledningen. Invändigt finns 2 Julia Storm Manamana och nummer 1 Guldborgas Freja. Men 3 Yr till ledningen. Galopp från början för 9 Madame Love. 3 Yr för 1 Guldborgas Freja. Fram i andra spår nummer 6 Toxido. En längre ut så kommer 7 Faxe Viggo. Diskvalificerad nummer 9 Madame Love, Conrad Lugao. Första 500 meter efter en 11,9. 3 Yr leder med 7 Faxe Viggo utvändigt. Där bakom finns 1 Guldborgas Freja och nummer 6 Toxido. Fram invändigt är nummer 2 Julia Star Manamana. Yr med nummer 7 Faxe Viggo snett på utsidan. I rygg på ledaren nummer 1 Guldborgas Freja. Andra par utvändigt för nummer 6 Toxido. Invändigt sedan finns nummer 2 Julia Star Manamana. I andra spår 11 Stronghold. Varvet på 1.14,1. Vi börjar strax sista varvet. 3 Yr, 7 Faxe Viggo. För 1 Guldborgas Freja och nummer 6 Toxido. Tredje par invändigt för 2 Julia Storm Manamana. Sedan följer 4 Yoda to Dream och 11 Stronghold. Invändigt sedan nummer 10 Invincible Toma och utvändigt 12 GR Torpiv. Sedan avslutar 5 Elix Rhyme och nummer 8 Vilma Laser. Kommer attack i tredje spår från nummer 11 Stronghold. Tar sig snabbt fram via tredje spår. Det är 3 Yr som leder för 1 Guldborgas Freja. Här kommer 11 Stronghold. 11 Stronghold snabbt fram på utsidan om nummer 3 Yr när hästen är på väg in i sista kurvan. Tredje häst är nummer 1 Guldborgas Freja. Fjärde häst är 2 Julia Star Manamana. 11 Stronghold sätter press på nummer 3 Yr runt sista kurvan. Tredje häst är nummer 1 Guldborgas Freja. Fjärde häst nummer 2 Julia Star Manamana. 3 Yr och 11 Stronghold sida vid sida in på upploppet. Invändigt 3 Yr i andra spår 11 Stronghold som kopplar greppet här mitt på upploppet. Och nummer 11 Stronghold har 100 meter före mål avgjort det här loppet. Här kommer nummer 11 Stronghold. Vikan personalloppet till Stronghold och Adrian Colgini som har fått ett stort paket i hederspris. Ja, det är snart jul. Precis. Det här var en debut för er som heter Duga. Ja, för vi har faktiskt känt det hemma att det kan vara en riktigt bra häst. Men tydligen så har tävlingsmomentet varit det stora problemet. Vi har haft den inne på banan 2 gånger tidigare. Inte kört något jobb utan bara visat den tävlingsplatsen för att få dem lugna ner sig lite grann. Men det är fortfarande en hel del att jobba på. Han travar inte helt 100 stundtals, men kapaciteten finns där. Mm, det var rätt bra känslan då när du sände iväg han där, va? Ja, men sen var jag tvungen att hålla i samtidigt för han blev rullig i svängarna. Och, men han är inte så olik sin bror Quick Fix. Han är, de har lite samma stil. Mm. Du njuter lite fortfarande antar jag efter uppvisningen med Baz Mearas i lördags. Ja, gärna det i sånt här väder också. Så, det är kul man kan glädjas med framgångarna på banan för speciellt med en sån häst som dunnar runt på 10-4 på en dålig bjärkebana. Det var väldigt imponerande. Hur ser det ut för honom? Och han, är han klar för i år nu eller? Ja, nu är han klar. Han vill inte träna så kommer väl inte ut förrän i mars-april. Så på lördag då? 2 hästar i svensk uppföljningslöpning. Vad säger du om de 2? Det är väl Rubinia Face som sticker ut av de 2 men det är väl lite grann upp till hur bra Lennart som ses det, för den har varit riktigt imponerande. Men kanske att hennes år blir nästa år istället Rubin. Hon är väldigt stor och inte alls färdig. Så, men kan hon plocka bra pengar är nog ganska nöjd ändå. Tänker du vinna en ny V75-seger med Rakel Face antar jag? Ja, jag tycker att både Rakel Face och Target Kronos har bra uppgift. Target Kronos är mycket bättre än vad folk tror och vad han har fått bevisa än så länge. Så pass upp för honom också. Bra, grattis till det här. Tack. Adrian Colini i vinnarcirkeln. Då har han vunnit Vikan
personalloppet. Jag har gjort det med en riktigt bra stronghold.